Lektion 1. Visuell kommunikation. Hej Anna, jag har jobbat på ett nytt projekt. Dessutom har jag skapat bilder för att förbättra tydligheten i vårt budskap. Hej John, det låter intressant. Visuals kan vara riktigt effektiva för att förmedla information. Vilken typ av visuals skapade du? Jag gjorde infografik och diagram för att presentera data på ett mer engagerande sätt. De hjälper till att förenkla komplexa begrepp och göra information lättare att förstå. Det är en bra idé. Visuella hjälpmedel kan fånga uppmärksamhet och förbättra förståelsen. Använder du några specifika verktyg för att skapa det visuella? Ja, jag använder grafisk designprogramvara för att skapa infografiken och jag använder kalkylprogram för att generera diagrammen. Det är imponerande. Med hjälp av specialverktyg kan du anpassa och designa bilder som överensstämmer med projektets syfte. Exakt. Det ger mig friheten att välja färger, teckensnitt och layouter som bäst representerar den information vi vill förmedla. Visuella bilder kan också vara fördelaktiga när du presenterar för en publik. De kan hjälpa till att hålla sin uppmärksamhet och göra innehållet mer minnesvärt. Absolut. Människor tenderar att komma ihåg visuell information bättre än text ensam. Det hjälper till att leverera ett kraftfullt och effektfullt budskap. Jag håller helt med. Visuell kommunikation kan göra en betydande skillnad i hur väl våra idéer förstås och behålls. Dessutom kan grafik användas för att skapa en sammanhängande och tilltalande design för dokument eller presentationer. Det är en bra poäng. Konsistens i visuella element hjälper till att bygga en stark varumärkesidentitet och gör vårt innehåll mer professionellt. Visuals gör det också möjligt för oss att presentera jämförelser eller trender mer effektivt. De gör det möjligt för tittarna att snabbt förstå information och skapa anslutningar. Ja, visualisering av data genom diagram eller grafer kan avslöja mönster och insikter som kanske inte är lika tydliga i råa siffror. Absolut. Genom att presentera information visuellt kan vi engagera vår publik och göra innehållet mer interaktivt och minnesvärt. Visuals kan också användas i utbildningsmiljöer för att göra lärandet mer engagerande och roligare. Ja, verkligen. Visuella hjälpmedel hjälper eleverna att förstå begrepp snabbare och behålla information längre. Det stimulerar deras nyfikenhet och aktiva deltagande. Det är underbart. Att integrera grafik i undervisningsmaterial kan skapa en dynamisk inlärningsupplevelse för eleverna. Dessutom kan bilder enkelt delas över olika plattformar, vilket gör dem tillgängliga för en bredare publik. Det är en annan fördel. Med ökningen av sociala medier och onlineplattformar kan bilder nå människor med olika bakgrunder och kulturer. Absolut. Visuell kommunikation överskrider språkbarriärer och tillåter oss att förmedla meddelanden globalt. Jag är imponerad av den inverkan det visuella kan ha på kommunikation och lärande. Det är ett kraftfullt verktyg som bör användas effektivt. Jag kunde inte hålla med mer. Visuals har förmågan att fängsla, informera och inspirera. De lägger djup och rikedom till våra meddelanden. Tack för att du delar med dig av dina insikter.
Jag ser fram emot att se bilderna du har skapat för vårt projekt. Du är välkommen. Jag är glad att visa dig hur det visuella förbättrar vårt budskap och gör det mer engagerande. Låt oss fortsätta utforska kraften i visuell kommunikation. Lektion 2. Reseplaner. Hej Anna, hej, hörde du? Jag planerar en resa nästa månad. Hej John, det är spännande nyheter. Vart funderar du på att åka? Jag funderar på en resa till en tropisk ö med orörda stränder och frodiga skogar. Åh, det låter som en drömdestination. Har du valt en specifik ö? Ja, jag lutar mig mot en berömd ö känd för sitt kristallklara vatten och levande marina liv. Det är fantastiskt. Att utforska undervattensvärlden måste vara en otrolig upplevelse. Absolut. Jag planerar att snorkla och se färgglada korallrev och exotiska fiskar på nära håll. Låter som ett paradis för naturälskare. Finns det några andra aktiviteter du ser fram emot? Jag är också glad att vandra i öns regnskogar och upptäcka dolda vattenfall. Det låter som en perfekt kombination av äventyr och avkoppling. Kommer du att bo på en resort? Ja, jag planerar att boka en strandresort som erbjuder fantastisk utsikt och lyxiga bekvämligheter. Det är ett bra val. En resort kan ge en bekväm bas för din semester. Dessutom ser jag fram emot att prova det lokala köket och uppleva öns kulturella traditioner. Det är underbart. Att utforska den lokala matscenen är ett fantastiskt sätt att fördjupa dig i kulturen. Absolut. Jag tror att prova nya rätter är en viktig del av alla reseupplevelser. Har du tänkt på några specifika rätter eller lokala specialiteter du vill prova? Jag har hört att ön är känd för sina färska skaldjur och tropiska frukter. Jag kan inte vänta med att smaka på dem. Det låter läckert. Glöm inte att prova den lokala gatumaten också. Det är ofta en dold pärla. Definitivt. Att utforska de lokala marknaderna och prova gatamat finns alltid på min resplan. Det är ett utmärkt sätt att upptäcka autentiska smaker och interagera med lokalbefolkningen. Dessutom planerar jag att ta massor av bilder för att fånga öns naturliga skönhet. Det är en fantastisk idé. Foton hjälper dig att bevara minnena och dela dina erfarenheter med andra. Absolut. Jag vill dokumentera varje hisnande utsikt och minnesvärda ögonblick. Jag är säker på att din resa kommer att bli fantastisk. Att resa gör att vi kan bredda våra horisonter och skapa livslånga minnen. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag ser fram emot det här äventyret och alla nya upplevelser det kommer att medföra. Jag önskar er en fantastisk resa fylld med glädje, avkoppling och oförglömliga stunder. Tack så mycket. Jag kommer att se till att dela mina reseberättelser och foton med dig när jag återvänder. Jag väntar ivrigt på att få höra allt om det. God resa!
Tack så mycket. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på den här resan. Tills dess, ta hand om dig. Lektion 3. Kaffekännare. Hej Anna. Har du hört talas om det lokala kaféet känt för sin fantastiska espresso? Hej John. Ja, jag har hört bra saker om det. Doften av nybryggt kaffe är oemotståndlig. Absolut. Jag är en kaffeälskare och jag kan inte vänta med att prova deras signatur espresso. Det är alltid spännande att upptäcka nya kaffeplatser. Har de några andra specialdrycker? Ja, de erbjuder en mängd olika handgjorda drycker, som cappuccino, lattes och macchiatos. Det är fantastiskt. Det är trevligt att ha alternativ för olika kaffepreferenser. Dessutom serverar de bakverk och lättare snacks som komplement till kaffet. Det är perfekt. Ett läckert bakverk med en kopp kaffe är en härlig kombination. Jag har hört att deras bakverk är nybakade och har en underbar hemlagad smak. Jag föreställer mig redan doften av kaffe och varma bakverk. Det är en mysig och inbjudande atmosfär. Absolut. Det är ett bra ställe att varva ner och njuta av en kopp kaffe medan du kommer ikapp med vänner. Det låter härligt. Det är viktigt att ha dessa stunder av avkoppling och anslutning. Definitivt. Kaféer blir ofta en samlingsplats för samhället, där människor kan njuta av gott sällskap. Och det är ett utmärkt tillfälle att öva konversationsengelska medan du smuttar på en utsökt dryck. Absolut. Att delta i samtal med lokalbefolkningen eller andra kunder kan förbättra språkkunskaperna. Dessutom kan du upptäcka intressanta berättelser eller rekommendationer från andra kaffeentusiaster. Det är sant. Det är alltid fascinerande att höra om människors favoritkaffeupplevelser. Jag är nyfiken, erbjuder de några specialbönor eller unika bryggmetoder? Ja, de köper premiumbönor från olika regioner och erbjuder olika bryggtekniker. Det är fantastiskt. Att utforska olika smaker och bryggmetoder kan vara ett härligt äventyr. Absolut. Det är som att upptäcka en helt ny värld inom kaffets rike. Jag är upphetsad för dig. Det låter som att du får en oförglömlig kaffeupplevelse. Tack så mycket. Jag kan inte vänta med att njuta av de rika smakerna och mysiga atmosfären på kaffet. Njut av varje slurk och njut av ögonblicket. Kaffe har ett sätt att ge glädje och tröst. Jag ska. Och jag ska se till att dela min kafferesa med dig. Kanske kan vi besöka kaffet tillsammans någon gång. Det skulle vara underbart. Kaffe och gott sällskap är en perfekt kombination. Jag ser fram emot det. Fram till dess, låt oss fortsätta utforska kaffevärlden och njuta av de enkla nöjen det ger. Absolut. Skål för kärleken till kaffe och de delade upplevelser det skapar. Skål! Här är många fler kaffefyllda äventyr. Lektion 4.
Dolda kostnader. Hej Anna, när jag planerar en resa, finns det några extra avgifter jag bör vara medveten om? Hej John. Ja, ibland kan det tillkomma extra avgifter för vissa tjänster eller bekvämligheter. Det är bra att veta. Kan du ge mig några exempel på dessa extra avgifter? Visst, vissa hotell kan ha resortavgifter som täcker tillgång till faciliteter som pooler eller gym. Ja, jag förstår. Så även om rumspriset verkar rimligt kan det finnas ytterligare avgifter att överväga. Exakt. Det är viktigt att läsa det finstilta och fråga om eventuella extra kostnader. Finns det några andra avgifter som jag bör tänka på när jag planerar min resa? Vissa flygbolag tar betalt för incheckat bagage eller sätesval, särskilt på budgetflygbolag. Det är något att tänka på när man jämför flygpriser. Dessa avgifter kan öka snabbt. Absolut. Det är viktigt att ta hänsyn till alla kostnader för att fatta ett välgrundat beslut. Finns det några andra dolda kostnader som resenärer ofta förbiser? Hyrbilsföretag har ibland extra avgifter som försäkring eller avgifter för avlämning på en annan plats. Jag kommer att se till att kontrollera hyresavtalet noggrant och förstå alla möjliga avgifter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att vara medveten om potentiella dolda kostnader kan hjälpa dig att budgetera mer effektivt. Finns det några tips du kan dela för att undvika oväntade utgifter när du reser? Forskning och planering framåt är nyckeln. Läs recensioner, ställa frågor och klargöra eventuella osäkerheter med tjänsteleverantörerna. Det är vettigt. Det är bättre att vara proaktiv och undvika överraskningar under resan. Absolut. Och om du är osäker på några avgifter, tveka inte att kontakta oss och be om förtydligande. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Det är bättre att vara välinformerad än att bli fångad på vakt. Klokt beslut. Det handlar om att vara en informerad resenär och göra smarta val. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla insikter. Det kommer definitivt att hjälpa mig att planera min resa bättre. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag ska. Ditt råd uppskattas mycket. Tack än en gång för din hjälp. Inga problem alls. Jag är här för att hjälpa. Önskar dig en smidig och budgetvänlig resa. Tack så mycket. Jag kommer att se till att hålla ett öga på eventuella dolda kostnader och njuta av min resa till fullo. Det är andan. Ha en fantastisk tid och skapa oförglömliga minnen. Säkra resor. Jag ska. Tills vi chattar igen. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 5. Flygplatstransfer. Hej Anna. Jag undrar över upphämtningsområdet utanför flygplatsen. Hur ofta kör skyttelbussarna? Hej John. Bussarna körs vanligtvis enligt ett regelbundet schema,
med täta avgångar från det angivna upphämtningsområdet. Det är bekvämt. Vet du hur lång tid det tar för bussarna att anlända efter att jag nått upphämtningsområdet? Väntetiden kan variera, men vanligtvis anländer skyttelbussarna var 15 till 20 minuter. Det är inte så illa. Det ger mig tillräckligt med tid att samla mitt bagage och ta mig till upphämtningsområdet. Exakt. Det är alltid en bra idé att kontrollera pendelschemat i förväg för att planera din tid därefter. Finns det några specifika skyltar eller instruktioner att följa för att enkelt hitta upphämtningsområdet? Ja, flygplatser har vanligtvis tydliga skyltar som leder passagerarna till de utsedda upphämtningsplatserna för pendelbussen. Det är till hjälp. Jag kommer att hålla ett öga på skyltarna för att säkerställa en smidig övergång från flygplatsen. Bra idé. Att följa skyltarna gör det lättare för dig att hitta upphämtningsområdet för pendelbussen. När jag går ombord på skytteln, hur lång tid tar resan vanligtvis att nå den avsedda destinationen? Resans varaktighet beror på avståndet mellan flygplatsen och din destination. Finns det någon beräknad restid som tillhandahålls av pendeltjänsten? Ja, de flesta pendeltjänster ger en beräknad restid, vilket kan ge dig en grov uppfattning om hur lång tid resan tar. Det är bra att veta. Det hjälper mig att planera mitt schema och göra arrangemang därefter. Absolut. Att ha en beräknad restid gör att du kan hantera din tid effektivt. Tillkommer det några extra avgifter för att använda flygplatstransfer? Vissa transfertjänster kan ha en nominell avgift, medan andra kan vara gratis. Det är bra att vara medveten om eventuella avgifter i förväg för att undvika överraskningar. Definitivt. Det är alltid en bra praxis att fråga om eventuella extra kostnader i samband med pendeltjänsten. Kan jag boka en plats på bussen i förväg? Eller är det först till kvarn? Det beror på pendeltjänsten. Vissa tillåter bokningar, medan andra fungerar enligt först till kvarn-principen. Jag kommer att se till att kolla pendeltjänstens webbplats eller kontakta dem direkt för mer information. Det är ett smart drag. Det är alltid bättre att vara väl informerad om bokningsprocessen. Tack för att du svarade på mina frågor. Dina insikter har varit till stor hjälp. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag uppskattar din hjälp. Jag kommer att se till att planera min flygplatstransport därefter. Inga problem alls. Önskar dig en smidig resa och en trevlig upplevelse med flygplatstransfer. Tack så mycket. Jag kommer att hålla dina lyckönskningar i åtanke. Tills vi chattar igen. Ta hand om dig och prata med dig snart. Du också. Ha en fantastisk resa och njut av din tid på flygplatsen och bortom. Säkra resor. Jag ska. Tills nästa gång. Ta hand om dig och adjö för nu. Lektion 6. Rekommendationer.
Hej Anna, jag letar efter något specifikt. Kan du berätta vilken? Jag vill kolla in det. Hej John! Självklart kan jag hjälpa dig med det. Kan du ge mig mer information eller en allmän idé? Jag är intresserad av att prova en ny restaurang i stan. Jag hörde att det finns många alternativ. Några rekommendationer? Absolut. Om du är på humör för italiensk mat rekommenderar jag starkt La Bella Vita. Deras pastarätter är fantastiska. Det låter läckert. Jag älskar italiensk mat. Några andra rekommendationer förutom italienska? Om du är på humör för något kryddigt är Spisjungtion ett utmärkt val för indisk mat. Deras curryrätter är smakrika. Det indiska köket låter spännande. Jag tycker om kryddig mat, så spisjungtion låter som ett perfekt alternativ. En annan rekommendation jag har är Sushi-scen. De serverar färska och autentiska japanska sushirullar. Jag har längtat efter sushi den senaste tiden. Sushi-scen låter som den perfekta platsen att tillfredsställa mina sushibegär. Om du är på humör för en avslappnad middagsupplevelse är The Burger Joint känd för sina läckra gourmet-hamburgare. Ibland, en bra hamburgare träffar platsen. Jag kommer definitivt att kolla in till Burger Joint för en tillfredsställande måltid. Om du är intresserad av att utforska internationella smaker erbjuder Global Fusion en varierad meny med rätter från hela världen. Låter som ett spännande kulinariskt äventyr. Global Fusion kommer att finnas på min lista för att uppleva en mängd olika smaker. Slutligen, om du gillar skaldjur, är Ocean Brese en populär fisk- och skaldjursrestaurang känd för dagens färska fångst. Jag gillar skaldjur, särskilt när det är färskt. Ocean Brese kommer att vara ett bra ställe att njuta av några läckra skaldjur. Jag hoppas att dessa rekommendationer hjälper dig att hitta den perfekta matupplevelsen. Njut av att utforska den kulinariska scenen. Thank you. Your recommendations have given me some fantastic options to choose from. I appreciate your help. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du behöver ytterligare rekommendationer eller har andra frågor, känn dig fri att fråga. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver fler förslag. Tack igen. Jag ser fram emot att prova dessa restauranger. Inga problem alls. Ha en fantastisk tid att utforska den lokala matscenen. Bon appetit! Tack så mycket. Jag kommer att njuta av varje bit. Tills vi pratar igen, ta hand om dig och ha en underbar dag. Lektion 7. Skönhetshopping. Hej Anna. Jag brukar kolla in smink- och hudvårdsbutikerna också. Några rekommendationer för en bra. Hej John. Absolut. Jag kan hjälpa dig med det. Letar du efter ett specifikt märke eller typ av produkt? Jag är öppen för att utforska olika märken och produkter. Jag är främst intresserad av att hitta artiklar av hög kvalitet. I så fall är Glove Beauty en populär butik känd för sitt breda utbud av smink- och hudvårdsprodukter.
Det låter lovande. Jag kommer definitivt att besöka Glove Beauty för att utforska deras urval av skönhetsartiklar. Ett annat bra alternativ är Radiant Beauty. De erbjuder en mängd olika hudvårdsprodukter som tillgodoser olika hudtyper. Hudvård är viktigt för mig, så Radiant Beauty verkar vara rätt ställe att hitta lämpliga produkter för min hud. Om du letar efter naturliga och ekologiska alternativ är Pure Harmoni specialiserat på miljövänliga skönhetsprodukter. Jag föredrar att använda naturliga produkter när det är möjligt. Pure Harmoni kommer att vara perfekt för att hitta miljövänliga skönhetsartiklar. För en lyxig upplevelse erbjuder Elegance Cosmetics avancerade smink- och hudvårdsprodukter med utsökt förpackning. Ibland är det värt att unna dig en lyxig produkt. Jag ska kolla in Elegance Cosmetics för en touch av elegans. Om du är intresserad av att utforska internationella varumärken har Global Beauty Emporium produkter från hela världen. Internationella varumärken ger ofta unika och innovativa produkter. Global Beauty Emporium kommer att vara en spännande plats att bläddra. Dessutom är Beauty Haven en välkänd butik som erbjuder professionella sminkverktyg och tillbehör. Att ha rätt verktyg är avgörande för att uppnå ett önskat sminkutseende. Beauty Haven kommer att vara min go-to för sminkverktyg. Slutligen specialiserar Glamour Skinkare sig på effektiva hudvårdslösningar och erbjuder personliga rekommendationer. Hudvård är en prioritet för mig, så Glamour Skinkare kommer att vara bra för att hitta skräddarsydda produkter för min hudvårdsrutin. Jag hoppas att dessa rekommendationer hjälper dig att hitta den perfekta skönhetsshoppingupplevelsen. Njut av att utforska. Tack så mycket! Dina förslag har gett mig några utmärkta alternativ att utforska. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare rekommendationer, fråga gärna. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer vägledning. Tack igen! Jag är glad att upptäcka dessa skönhetsbutiker. Inga problem alls. Njut av din skönhetsshopping och ha en underbar tid att utforska världen av smink och hudvård. Tack så mycket! Jag ska få ut det mesta av det. Tills vi chattar igen, ta hand om dig och ha en fantastisk dag. Lektion 8. Strandminnen. Hej Anna! Har du någonsin haft en minnesvärd resa till stranden? Hej John. Absolut. Jag har haft några otroliga strandupplevelser. Vad sägs om dig? Jag har haft några, men jag letar alltid efter inspiration. Berätta om en av dina mest minnesvärda strandresor. Väl, ett av mina favoritstrandminnen var när jag besökte en tropisk ö som heter Paradise Cove. Paradise Cove låter som en drömdestination. Vad gjorde det så minnesvärt för dig? Det kristallklara turkosa vattnet och den pulverformiga vita sanden var hisnande. Det kändes som att kliva in i ett vykort. Det låter helt fantastiskt. Har du deltagit i några vattenaktiviteter när du var där? Ja,
Jag snorklade i de livliga korallreven. Undervattensvärlden vimlade av färgglada fiskar och marint liv. Snorkling i korallrev måste ha varit en otrolig upplevelse. Har du stött på några unika havsdjur? Jag hade turen att se en havssköldpadda som graciöst simmade förbi. Det var ett magiskt ögonblick som jag aldrig kommer att glömma. Att se en havssköldpadda på nära håll måste ha varit imponerande. Gjorde du något annat under din resa? Jag tog långa promenader längs strandlinjen, samlade snäckskal och njöt av den milda brisen. Det var så lugnt och avkopplande. Att gå längs stranden och samla snäckskal låter som ett härligt sätt att varva ner. Har du sett några minnesvärda solnedgångar? Ja, solnedgångarna vid Paradise Cove var helt enkelt hisnande. Himlen förvandlades till en duk av livfulla färger. Solnedgångar på stranden är alltid fascinerande. Har du tagit några bilder för att bevara dessa vackra stunder? Jag såg till att fånga det fantastiska landskapet genom fotografier. De fungerar som underbara minnesmärken från den resan. Fotografier är ett bra sätt att återuppleva speciella stunder. Har du provat någon lokal mat eller dryck under din strandresa? Absolut. Jag njöt mig av färsk fisk och skaldjur, tropiska frukter och smuttade på uppfriskande kokosnötvatten direkt från kokosnötterna. Det lokala köket måste ha bidragit till den totala upplevelsen. Har du stött på några unika strandtraditioner eller aktiviteter? Ja, det var en strandbrasa en kväll där vi samlades runt, delade berättelser och njöt av levande musik under stjärnorna. En strandbrasa med levande musik låter som ett fantastiskt sätt att tillbringa en kväll. Det måste ha skapat en livlig atmosfär. Det var verkligen en minnesvärd natt fylld med skratt, musik och en känsla av kamratskap bland andra strandbesökare. Strandresor har ett sätt att föra människor samman. Tack för att du delar med dig av dina underbara strandminnen. Du är välkommen. Det var ett nöje att påminna om dessa oförglömliga stunder. Strandresor är verkligen speciella. Det är de verkligen. Jag kommer att se till att skapa mina egna omhuldade strandminnen i framtiden. Tills dess, ta hand om dig. Du också. Hoppas du har många fler otroliga strandäventyr framför dig. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag. Tack så mycket. Jag ska få ut det mesta av det. Ta hand om dig och adjö för nu. Lektion 9. Modehjälp. Hej Anna, det är en lättnad. Jag behöver alltid hjälp med att välja kläder. Några tips du kan dela med dig av. Hej John. Absolut. Jag hjälper gärna till. Vilken aspekt av att välja kläder tycker du är mest utmanande? Jag kämpar med att hitta rätt färger och stilar som passar mig. Det kan vara ganska överväldigande. Jag förstår. Ett tips är att bestämma din hudunderton. Varma undertoner tenderar att passa jordnära toner, medan svala undertoner kompletterar juveltoner. Det är ett bra tips. Hur kan jag bestämma min hudunderton? Ett sätt är att titta på venerna på handleden.
Om de verkar mer blå har du troligen coola undertoner. Om de verkar mer gröna har du troligen varma undertoner. Jag ska definitivt ta en titt på mina handledsårer för att ta reda på min underton. Några förslag för att hitta rätt klädstilar. Det är viktigt att tänka på din kroppsform. Om du till exempel har en timglasfigur kan passande klänningar och bottnar med hög midja framhäva dina kurvor. Jag kommer att hålla min kroppsform i åtanke när jag väljer kläder. Finns det några allmänna moderegler som jag bör vara medveten om? En vanlig regel är att klä sig för tillfället. Tillfälliga evenemang kräver avslappnad klädsel, medan formella tillfällen kräver mer sofistikerade kläder. Att klä sig lämpligt för tillfället är vettigt. Finns det några modetrender som du rekommenderar att utforska? Modetrender kommer och går, men det är alltid bra att hålla sig uppdaterad. För närvarande är överdimensionerade kavajer, statementtillbehör och pastellfärger på modet. Jag ska hålla ett öga på dessa trender. Vad sägs om att välja kläder som är både snygga och bekväma? Välj tyger som andas och har lite stretch. Linne, bomull och jersey-material är ofta bekväma och mångsidiga. Komfort är viktigt för mig, så jag prioriterar att välja kläder gjorda av dessa tyger. Några tips för att skapa en sammanhängande garderob. Börja med att bygga en grund av viktiga bitar som neutrala färgade toppar, bottnar och ytterkläder. Lägg sedan till statementbitar och tillbehör för att mixa och matcha. Att bygga en garderobsgrund låter som ett bra tillvägagångssätt. Hur kan jag se till att mina kläder sitter bra? Var uppmärksam på passformen runt axlarna, midjan och höfterna. Att skräddarsy dina kläder kan också hjälpa till att uppnå en mer personlig passform. Jag kommer att se till att fokusera på passformen på mina kläder och överväga att skräddarsy om det behövs. Tack för råd! Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Kom ihåg att moden handlar om att uttrycka dig själv och känna dig säker på vad du bär. Det är en bra påminnelse. Jag kommer att ha det i åtanke när jag väljer mina outfits. Tack igen. Du är en modeguru. Inga problem alls. Jag hjälper gärna till. Om du har fler moderelaterade frågor i framtiden, fråga gärna. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer modevägledning. Tack än en gång. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag. Lektion 10. Grammatiska korrigeringar. Hej Anna. Jag märkte några grammatiska fel i mitt skrivande. Jag ber om ursäkt för det. Kan du specificera? Ja, i en av mina meningar sa jag. Jag tycker om att gå till parken. Jag tror att det finns ett fel där, men jag är inte säker. Du har rätt. Det finns ett fel i den meningen. Rätt form ska vara jag tycker om att gå till parken utan er innan njut. Ja, jag förstår. Så det borde vara jag tycker om att gå till parken. Det är vettigt. Tack för att du påpekade det.
Du är välkommen. Det är ett vanligt misstag att inkludera am före verb som njut eller gilla. Finns det något annat du vill klargöra? Ja, i en annan mening skrev jag. Hunden jagade svansen. Jag har en känsla av att det finns ett fel med ordet, det är. Absolut. Du har identifierat misstaget. I det här fallet borde det faktiskt vara dess utan apostrofen. Dess används för att visa besittning av en sak eller ett djur. Ja, jag förstår nu. Så det borde vara hunden jagade svansen utan apostrofen. Tack för att du klarade upp det. Du är välkommen. Det är en vanlig förvirring mellan det är och dess. Finns det något annat du vill att jag ska granska? Faktiskt, ja. Jag skrev. Jag och min vän gick på bio. Jag har en känsla av att det finns ett fel med frasen jag och min vän. Du har rätt än en gång. Rätt formulär ska vara min vän och jag gick på bio. När du hänvisar till dig själv och någon annan, sätt alltid den andra personens namn eller pronomen först. Jag ser nu. Så det borde vara min vän och jag gick på bio. Tack för att du påpekade det. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen. Det är viktigt att använda rätt pronomenordning i meningar. Finns det något annat du vill att jag ska ta upp? Bara en sak till. Jag skrev. Hon har inga syskon. Jag har en känsla av att det finns ett fel med verbet don't. Du har helt rätt. Rätt form ska vara hon har inga syskon. När vi hänvisar till ett singulärt ämne som hon, använder vi verbet gör inte istället för gör inte. Ja, jag förstår nu. Så det borde vara hon har inga syskon. Tack för att du klargjorde det. Dina förklaringar är verkligen användbara. Du är mycket välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig med dessa grammatikkorrigeringar. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Det täcker allt för nu. Tack igen för ditt tålamod och vägledning. Jag kommer att se till att granska dessa korrigeringar noggrant. Det var mitt nöje. Jag är alltid här för att hjälpa dig med språkrelaterade frågor. Kom ihåg, övning gör mäster. Fortsätt med det goda arbetet. Jag ska. Ditt stöd och vägledning uppskattas mycket. Tack än en gång. Ta hand om dig och ha en underbar dag. Lektion 11. Kreativa pläteringstips. Hej Anna. Några tips om hur jag får min mat att se mer visuellt tilltalande ut. Jag har lekt med plätering. Hej John. Absolut. Jag skulle gärna dela några tips med dig. Plätering är ett utmärkt sätt att förbättra den övergripande matupplevelsen. Vilken specifik aspekt vill du ha råd om? Jag letar efter idéer för att ordna maten på tallriken på ett attraktivt sätt. Några förslag. En enkel teknik är att använda tredjedelsregeln. Föreställ dig att dela din tallrik i 3 delar horisontellt och vertikalt. Lägg sedan din huvudrätt i en del och kompletterande föremål i de andra. Det är ett bra tips. Jag ska försöka använda tredjedelsregeln för att skapa en balanserad komposition.
Några andra förslag för att lägga till visuellt intresse. Visst, överväg att integrera olika texturer och färger. Till exempel kan du lägga till ett krispigt element som rostade nötter eller krispiga grönsaker för att kontrastera med mjukare komponenter. Det är en smart idé. Blandning av texturer kan göra en maträtt mer spännande. Vad sägs om att lägga till färg på plattan? Färgglada ingredienser kan göra en maträtt visuellt tilltalande. Prova att införliva livfulla frukter, grönsaker eller ätbara blommor för att lägga till färger. Jag kommer att ha det i åtanke. Att lägga till färgglada element kan verkligen göra skillnad. Några tips om hur du skapar höjd och dimension. Byggnadshöjd kan få en maträtt att se mer visuellt slående ut. Du kan stapla ingredienser eller använda rekvisita som ätbara garneringar eller vertikala element för att skapa en förhöjd presentation. Att skapa höjd låter intressant. Jag ska experimentera med att stapla ingredienser och använda garneringar. Några riktlinjer för portionsstorlekar. Det är viktigt att balansera portionsstorlekar för att skapa en estetiskt tilltalande tallrik. Undvik överbeläggning och lämna lite negativt utrymme för att låta varje komponent lysa. Att hålla ett öga på portionsstorlekar och negativt utrymme är vettigt. Det gör att maten sticker ut. Finns det några plätteringsverktyg jag bör överväga? Även om det inte är nödvändigt kan pläteringsverktyg som pressflaskor eller pincett ge mer precision och kontroll när du ordnar såser eller känsliga garneringar. Jag kommer att utforska att använda pläteringsverktyg för att förfina min presentation. De kan definitivt komma till nytta. Vad sägs om vikten av plattval? Valet av platta kan väsentligt påverka den övergripande presentationen. Överväg att använda plattor med kontrasterande färger eller intressanta former för att förbättra det visuella tilltalandet. Jag kommer att vara uppmärksam på plattvalet. Att använda olika plattor kan lägga till ytterligare ett lager av kreativitet. Några sista tips att tänka på. Kom ihåg att plätering är en konstform, så var inte rädd för att experimentera och ha kul. Låt din kreativitet lysa igenom och lita på dina instinkter. Det är en bra påminnelse. Jag kommer att omfamna den konstnärliga aspekten av plätering och lita på min kreativitet. Tack för värdefulla tips. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av dina pläteringsexperiment och jag är säker på att dina rätter kommer att se fantastiska ut. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag uppskattar din vägledning. Jag är glad att omsätta dessa tips i praktiken. Jag kommer definitivt att kontakta om jag behöver ytterligare hjälp. Ha en underbar dag. Lektion 12. Utforska hobbyer. Hej Anna. Jag letar efter några nya hobbyer att utforska. Några förslag. Hej John. Jag hjälper gärna till. Vilka är dina intressen eller saker du alltid har velat prova? Jag har funderat på att börja fotografera. Vad tycker du om att lära dig använda en kamera? Att lära sig fotografi kan vara en underbar hobby. Det låter dig fånga vackra stunder och uttrycka din kreativitet. Du kan börja med att förstå grunderna i komposition och belysning. Det låter spännande. Jag ska titta på komposition och ljusteknik.
Några råd om att välja en kamera. När du börjar bör du överväga en digitalkamera med manuella inställningar. Det låter dig lära dig och experimentera med olika exponeringar och inställningar. Jag kommer att tänka på det när jag letar efter en lämplig kamera. Tack för rekommendationen. Några andra hobbyförslag. En annan hobby du kanske tycker om är att lära dig spela ett musikinstrument. Det kan vara en givande och uppfyllande upplevelse. Finns det något instrument som fångat ditt intresse? Jag har alltid varit fascinerad av gitarren. Det skulle vara fantastiskt att lära sig spela några låtar. Några tips för nybörjare. För nybörjare är det viktigt att börja med grunderna, som att lära sig ackord och korrekt fingerplacering. Du kan hitta onlinehandledning eller överväga att ta lektioner från en lokal musiklärare. Att börja med grunderna är vettigt. Jag ska söka efter nybörjargitarrlektioner och öva ackord. Tack för vägledningen. Finns det någon annan hobby du skulle rekommendera? Vad sägs om att utforska världen av matlagning och prova nya recept? Det kan vara en rolig och läcker hobby som låter dig experimentera med smaker och tekniker. Matlagning låter som ett bra sätt att utforska mina kulinariska färdigheter. Jag börjar med att prova några enkla recept och gradvis utmana mig själv. Något speciellt kök du föreslår att jag provar? Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. När det gäller mat kan du börja med din favorittyp av mat eller utforska ett nytt kök helt och hållet. Det handlar om att upptäcka vad som lockar dina smaklökar. Jag börjar med att experimentera med några asiatiska recept eftersom jag tycker om det köket. Att prova nya smaker blir ett spännande äventyr. Tack för förslaget. Några andra hobbyer du kan tänka dig? Vad sägs om att utforska skrivvärlden? Du kan prova på kreativt skrivande, journalföring eller till och med starta en blogg. Det är ett underbart sätt att uttrycka dina tankar och fantasi. Att skriva låter som ett bra utlopp för kreativitet. Jag ska ge det ett försök och se vart det tar mig. Några tips för att komma igång med att skriva. För att komma igång, avsätt tid varje dag för att skriva, även om det bara är några minuter. Oroa dig inte för perfektion. Låt bara dina tankar flöda. Du kan också gå med i skrivgrupper eller workshops för inspiration och feedback. Att avsätta dedikerad skrivtid är en bra idé. Jag ska göra det till en vana och utforska olika skrivsamhällen. Tack för värdefulla råd. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde ge några hobbyförslag. Kom ihåg att nyckeln är att hitta något du tycker om och ha kul att utforska det. Om du behöver ytterligare vägledning, fråga gärna. Jag uppskattar ditt stöd. Jag är glad att dyka in i dessa hobbyer och se vart de tar mig. Jag kommer definitivt att nå ut om jag har några frågor. Ha en fantastisk dag! Lektion 13. Tekniska problem. Hej Anna! Jag har haft några problem med min dator. Vet du något om felsökning av tekniska problem? Hej John! Jag kan verkligen hjälpa till. Vad verkar vara problemet med din dator? Tja, det har körts ganska långsamt nyligen och vissa program kraschar. Någon aning om vad som kan orsaka det?
Långsam prestanda och programkrascher kan orsakas av olika faktorer. Har du försökt köra en virussökning för att utesluta skadlig programvara? Ja, jag har ett antivirusprogram installerat, men jag kör en skanning igen bara för att vara säker. Något annat jag kan kolla? Det är också en bra idé att kontrollera om du har några onödiga program som körs i bakgrunden. De kan konsumera systemresurser och sakta ner datorn. Det är en bra poäng. Jag ska kolla min uppgiftshanterare för att se vilka program som körs och stänga onödiga. Tänk om det inte löser problemet. Om det inte hjälper att stänga onödiga program kan du försöka frigöra diskutrymme på din dator. Att ta bort tillfälliga filer och oanvända program kan förbättra prestandan. Jag ska städa upp min disk och ta bort onödiga filer eller applikationer. Förhoppningsvis, det kommer att göra skillnad. Några andra tips? En annan sak du kan göra är att uppdatera dina drivrutiner. Föråldrade drivrutiner kan orsaka kompatibilitetsproblem och prestandaproblem. Kontrollera tillverkarens webbplats för de senaste drivrutinsuppdateringarna. Att uppdatera drivrutiner är något jag inte har gjort på ett tag. Jag besöker tillverkarens webbplats och laddar ner de senaste drivrutinerna för min hårdvara. Tack för råd. Något annat jag bör överväga? Du kanske också vill kontrollera om datorns lagringsenhet är fragmenterad. Fragmentering uppstår när filer sprids över enheten, vilket påverkar prestandan. Du kan köra en diskdefragmenterare för att optimera den. Jag defragmenterar min disk för att säkerställa att filerna är ordnade ordentligt. Förhoppningsvis kommer det att förbättra den totala prestandan. Tack för förslaget. Finns det något annat jag kan prova? Om problemen kvarstår kan du överväga att utföra en systemåterställning eller installera om operativsystemet. Var noga med att säkerhetskopiera dina viktiga filer innan du gör det. En systemåterställning eller ominstallation av operativsystemet låter som en sista utväg. Jag kommer att ha det i åtanke om inget annat fungerar. Tack för all din hjälp. Lektion 14. Shopping extras. Hej Anna, jag är intresserad av att köpa den här skjortan, men jag märkte att det finns en extra artikel bifogad. Kan du ge några detaljer? Hej John. Självklart hjälper jag gärna till. Det bifogade föremålet är en matchande fickruta som kompletterar skjortan. Det ger en touch av stil till din outfit. Det låter spännande. Hur mycket kostar ficktorget? Ingår det i priset på tröjan? Ficktorget är ett extra tillbehör, så det kommer med ett separat pris. Det är ytterligare $10. Jag förstår. Ja, snälla. Jag skulle vilja köpa Pocket Square också. Kan du lägga till det till min totala? Visst, jag lägger till ficktorget till ditt köp. Din summa kommer att inkludera kostnaden för skjortan plus ytterligare $10 för ficktorget. Jättebra. Jag är glad att jag kan få hela uppsättningen. Kan du meddela mig den slutliga summan, inklusive eventuella skatter eller avgifter? Självklart. Låt mig beräkna summan för dig. Skjortan kostar $40 och med de ytterligare $10 för ficktorget är delsumman $50. Efter att ha lagt till tillämplig moms på 8% är den slutliga summan $54.
Tack för uppdelningen. Jag är redo att fortsätta med köpet. Kan du meddela mig vilka betalningsalternativ som finns tillgängliga? Absolut. Vi accepterar kontanter, kreditkort och mobila betalningsappar. Vilken metod skulle du föredra? Jag betalar med mitt kreditkort. Här är det. Lektion 15. Skapa innehåll. Hej Anna. Jag har funderat på att skapa innehåll. Det verkar som att tillhandahålla värdefullt innehåll kan vara mycket effektivt. Vad är dina tankar? Hej John. Jag håller med. Att skapa värdefullt innehåll är viktigt för att engagera en publik och bygga en följare. Vilken typ av innehåll är du intresserad av att skapa? Jag funderar på att starta en blogg där jag kan dela med mig av mina kunskaper och erfarenheter. Några tips om hur man gör det effektivt och intressant. Det är en bra idé. För att göra din blogg effektiv, fokusera på att tillhandahålla användbar information, berättande och införliva visuella bilder. Det hjälper till att få kontakt med läsare på en personlig nivå. Jag förstår. Så att dela personliga berättelser och erfarenheter kan göra innehållet mer relaterat. Vad sägs om skrivstilen? Några rekommendationer? När det gäller skrivstil, sikta på en konversationston. Det gör innehållet mer engagerande och lättillgängligt. Kom ihåg att hålla meningar och stycken kortfattade för att upprätthålla läsarnas intresse. Det är vettigt. Jag kommer att hålla skrivstilen konversativ och se till att innehållet är lätt att läsa. Hur är det med frekvensen av inlägg? Konsekvens är nyckeln. Bestäm ett publiceringsschema som fungerar för dig och håll dig till det. Oavsett om det är veckovis, varannan vecka eller månadsvis håller regelbundna uppdateringar din publik engagerad. Förstod det. Jag kommer att upprätta ett konsekvent inläggsschema för att få min publik att komma tillbaka för mer. Hur kan jag locka fler läsare till min blogg? Att marknadsföra din blogg är avgörande för att locka läsare. Dela dina artiklar på sociala medieplattformar. Delta i onlinegrupper och samarbeta med andra bloggare för att utöka din räckvidd. Att marknadsföra via sociala medier och samarbeta med andra bloggare låter som ett bra sätt att öka synligheten. Några råd om att interagera med läsarna. Engagera dig med dina läsare genom att svara på kommentarer, be om feedback och uppmuntra till diskussion. Få dem att känna sig värderade och involverade i konversationen. Att engagera sig med läsare är viktigt för att bygga en lojal gemenskap. Jag kommer att se till att svara på kommentarer och uppmuntra interaktion. Några sista tips. Slutligen sträva alltid efter att tillhandahålla värdefullt och unikt innehåll. Erbjud insikter, tips eller perspektiv som inte har diskuterats allmänt tidigare. Detta kommer att få din publik att komma tillbaka för mer. Att tillhandahålla värdefullt och unikt innehåll är ett bra sätt att sticka ut. Jag kommer att göra det till en prioritet i min bloggresa. Tack för alla användbara råd. Lektion 16. Reseplanering. Hej Anna, har du börjat planera för vår resa än? Hej John. Ja, jag har. Jag tittade på att boka boende och utforska möjliga aktiviteter. Vad sägs om dig? Det är jättebra.
Jag har undersökt transportalternativ och kollat in populära attraktioner i området. Var funderar du på att stanna? Jag hittade några hotell som är centralt belägna och har bra recensioner. De erbjuder bekvämligheter som gratis frukost och gratis wifi. Några preferenser. Gratis frukost och gratis wifi låter fantastiskt. Kan du dela namnen på dessa hotell så att jag kan kolla in dem? Absolut. Det första hotellet heter Sunset Vivin, som har utsikt över en vacker strand. Den andra är Cityscape Hotel, beläget i hjärtat av centrum, nära stora attraktioner. Båda alternativen låter tilltalande. Jag ska titta på deras tillgänglighet och jämföra priser. När det gäller aktiviteter, har du stött på några platser som du måste besöka? Ja, det har jag. Det finns ett berömt museum som heter Art Haven som visar unika och samtida konstverk. Vi kan också utforska Nature's Trail, en pittoresk vandringsled med fantastisk utsikt. Art Haven och Nature's Trail låter båda spännande. Jag lägger till dem i vår resplan. Finns det några speciella evenemang eller festivaler som händer under vår resa? Jag fick reda på att det finns en lokal matfestival som heter Taste of the Town som äger rum under vårt besök. Det är känt för sina olika kulinariska erbjudanden och livemusik. En matfestival med levande musik låter som en fantastisk upplevelse. Låt oss se till att vi inte missar det. Vad sägs om transport? Har du tittat på det? Ja, jag har. Det finns flera alternativ tillgängliga, inklusive att hyra en bil, använda kollektivtrafik eller hyra en privatförare. Vi kan diskutera och bestämma vilken som passar oss bäst. Med tanke på bekvämligheten och flexibiliteten låter det som en bra idé att hyra en bil. Vi kan utforska området i vår egen takt. Ska jag titta på biluthyrningstjänster? Det låter som en plan. Gå vidare och kontrollera biluthyrningsalternativen, inklusive priser och eventuella nödvändiga krav. Säkerhet är av största vikt, så låt oss se till att företaget har bra recensioner. Absolut. Säkerhet är en prioritet. Jag kommer att se till att välja ett välrenommerat biluthyrningsföretag med positiv feedback från kunderna. Finns det några andra aspekter av resan vi behöver tänka på? Vi bör också tänka på reseförsäkring, särskilt för oväntade situationer. Det är viktigt att ha täckning för medicinska nödsituationer eller avbokningar av resor. Du har rätt. Reseförsäkring ger sinnesfrid. Jag ska undersöka olika försäkringsplaner och jämföra deras täckning och kostnader. Vi vill vara beredda på oförutsedda omständigheter. Det är ett klokt beslut. Det är bättre att vara beredd än att möta svårigheter senare. Om du behöver hjälp eller har fler frågor under planeringsprocessen, fråga gärna. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp och stöd. På samma sätt, om du stöter på några andra intressanta rekommendationer eller har ytterligare förslag, vänligen meddela mig. Lektion 17. Betalningsalternativ. Hej Anna. Jag har en fråga om att boka boende. Ska vi betala i förskott eller vid ankomst? Hej John. Det beror på boendet. Vissa platser kräver förskottsbetalning, medan andra tillåter betalning vid ankomst.
Har du hittat några specifika hotell du är intresserad av? Ja, jag hittade några alternativ som ser lovande ut. En av dem nämner betala vid ankomst i bokningsuppgifterna. Betyder det att vi kan betala när vi checkar in? Det stämmer. Betala vid ankomst innebär att du kan betala för din vistelse när du anländer till hotellet. Det ger mer flexibilitet, särskilt om dina planer kan förändras. Det är bra att veta. Flexibilitet är viktigt, särskilt om det finns en möjlighet till förändringar i vår resplan. Finns det några fördelar med att betala i förskott? Att betala i förskott kan ibland erbjuda fördelar, till exempel rabatterade priser eller specialkampanjer. Det är värt att kontrollera om hotellet erbjuder några incitament för förskottsbetalning. Rabatter och specialkampanjer är alltid tilltalande. Jag jämför priserna för att betala i förväg och betala vid ankomst för att se vilket alternativ som ger oss det bästa värdet. Det låter som en plan. Det är viktigt att väga kostnader och fördelar innan du fattar ett beslut. Kontrollera dessutom hotellets avbokningsregler, eftersom de kan variera beroende på betalningsmetod. Absolut. Att förstå avbokningspolicyn är avgörande. Vi vill se till att vi har flexibiliteten att ändra eller avboka vår bokning om det behövs. Jag kommer att granska villkoren. Jättebra. Att uppmärksamma villkoren säkerställer att vi är välinformerade och kan fatta välgrundade beslut. Om du har ytterligare frågor, känn dig fri att fråga. Tack så mycket. Jag uppskattar din vägledning. Jag fortsätter min forskning och fattar ett beslut baserat på våra preferenser och hotellets betalningsalternativ. Din input har varit värdefull. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att det är viktigt att välja det betalningsalternativ som passar dina behov och ger mest bekvämlighet. Lycka till med din bokning. Tack så mycket. Jag kommer att ha det i åtanke. Ert stöd uppskattas mycket. Ta hand om dig och prata med dig snart.